Hej och välkommen till Youngsters julkalender, eller om det heter adventskalender, vi är inte riktigt överens om än, men du är i alla fall välkommen hit. Idag är det 20 december. Det är inte många dagar kvar till julafton nu. Här är massa... Oj, vad har du varit, Hanna? Hallå, Lennart. Oj, har du bil hit, eller? Nej, jag har cyklat. Jag cyklade. Det är bra. Det var varmt. Vet du vad det är bra för? Miljön också. Du, vi har ju ett datum idag. Jag har redan sagt vad det är, jag ska bara ställa under här. 20. 20. Och så öppnar jag lucka 20. Japp. Du hade kollat innan. Oj, vad är det på den? Ett tempel. Tempel ska vi berätta om idag. Vänta lite, en. Ja, men nu vet jag. Fyra luckor kvar till 24. Det är julafton. Mm. Nu vet jag vad det handlar om idag. Det måste ju vara när Jesus kom bort i templet, såklart. Asså? Mm. Jo, men så här var det. När Jesus var 12 år, då fick han följa med sin mamma och pappa till templet första gången. Mm. För de gick inte till templet varje söndag, ungefär som vi går till kyrkan varje söndag. Så var det inte på den tiden. De gick man kanske till någon synagoga, men till templet gick man kanske en gång per år. Nej, det var lite finare. Det var lite finare, ja. Mm. Och nu skulle Jesus följa med dit, för nu var han stor nog. Mm. Oh. Det var så spännande. Hur gammal var han, sa du? 12 år. Han gick i sexan om han hade gått i sandskola som går här. Mm. Och det var riktigt spännande. Han hade tänkt och funderat och väntat. Åh! Och nu var det äntligen dags. Mm. Och de gick ju. De tog inte buss eller tåg eller sånt. Utan de gick alla från traktor. Det tog kanske ett par dagar att gå dit, för det var så långt. Ja. Så Jesus, han gick med sina kompisar. Mm. Och mamma och pappa gick jämte. Och så sov de ute på natten, kanske under stjärnorna bara. Och mysigt. Ja, jättemysigt bara. Och så kommer de äntligen fram till templet. Och Jesus var helt sola, bara kolla. Oh, wow! Och så kände han i sitt hjärta, här vill jag vara. Kan du gissa varför? Jag tror att det var för att hans pappa var i templet. Mm, såklart. Inte Josef. Nej. Josef var också i templet. Ja. Men Josef är inte hans pappa liksom. Nej, det är Gud som är hans pappa. Mm. Men då var det så här. De var där några dagar. Mm. Och sen då så skulle de gå hem. Mm. Ja, och då drog de iväg då. Och Josef och Maria gick med sig. Och alla barn hade blivit så kompisar. De hängde ihop och lekte på dagarna. Och så kom de och mamma och pappa och skulle ha mat. Och, mm. och så när han hade gått hemåt en hel dag. Så sa Josef till Maria så här. Du kan la hämta Josef så ska vi käka nu. Du kan la hämta Jesus. Sa Josef. Mm. Ja, du fattar grejen, va? Ja. Mm. Han sa, hämta Jesus. Men då var han borta. De letade borta? Överallt. Och han var ingen, de frågade kompisar. Vad är detta? Nej, ingenting. Vad är detta? Så de gick tillbaka och letade hela vägen. Tänkte han kanske har ramlat. Han kanske har blivit kidnappad. Vad kan ha hänt? Så kom de tillbaka och letade genom hela stan. Frågade om de sett en pojk. Så här står ungefär. Ingenting. Hmm. De letade och letade. Och de hittade dem inte ens på kvällen. Så när de låste den kvällen, då var de ledsna och nervösa och oroliga. De bad till Gud, gode Gud. Och de letade i 3 dagar. Sen tänkte jag, vi får gå till templet. Vi får be till Gud att vi hittar honom. Så gick de in i templet. Och då satt det några skriftlärare runt i ett hörn. Och det var som att de lyssnade på någon som satt där. Gick de fram och mitt i ringen. Mm. Där sitter en liten kille som är 12 år. Det var Jesus. Och han satt där och ställde smarta frågor. Men hans mamma kan ju inte ha blivit glad. Nej, de blev jättesura. Så, vad gör du här? Sa de till Jesus när de hittade honom. Mm. Ja, men vadå? Så Jesus. Visste inte att jag vill vara här? Det är här din pappa är. Aha. Jag skämtade dem lite grann för att de inte hade tänkt på det. Mm. För det var så naturligt och så enkelt och så skönt och bra att bara vara där. För Jesus, mm. pappa, är ju Gud. Och att vara nära honom, det är fantastiskt. Så egentligen kom han inte bort hem till templet. Han kom ju hem i templet. Ja, precis. Cool grej. Ja, nu är det 4 luckor kvar. Det är inte mycket. Nej. Ska vi sova på saken och så öppnar vi 21 imorgon? Yes. Bra. Ha det bra. Vi ses. Hej då.